jag tänkte spela en midsommarnattsdröm som en tjej som heter Otorgskajsa har gjort. Tycker jag passar för idag. Funny Power. Och nu ska vi se var Peter sitter någonstans. Längst bak. Han som har gjort den här är blind. Det var han som sa det precis innan. Jag är värdelös på att komma ihåg allt det. Titta inte där hon. Titta. Han var blind och hette... Oh Caroline. Just det. Oh Caroline. Men Funny Power. Thank you.
Jag var i Bingsjö. Klockan var 3:30 på morgon. Dimman hängde och jag hade spelat alla låtarna klart, kändes det som. Då sa Peter, kan inte du gå och hämta flöjten? Och så satt Pelle Bertilsson på dragspel, satt precis bredvid. Och så spelade jag den här låten som jag ska spela snart. Och mitt i låten så var det någonting som lät. Jag kunde inte riktigt säga vad det var. Men där, efter ett tag så visade det sig att det var Pelle Bertilsson på dragspel. Han tryckte in en knapp. Och så från det så broderade han ut. Och så gjorde vi en hel låt. Och det, ja men, sådär, för det var klockan 3 på morgonen i Bingsjö så var det riktigt bra. Och precis när vi hade spelat klart så sa en kompis till oss som heter Sören Åker så här: och jag missar alltihopa, kan ni ta det en gång till? Och det kan man inte. Men nu ska jag i alla fall.